Angelin Järn se kohonar på formen y är lika med kx plus m. Det är på linjen redan där. Vi börjar med a, så där, punkten där. Och den punkten där. Så y är lika med kx är där med m. Så i a har vi m är lika med 1, kr, vi tar minus 1 där, därför vi gick till vänster istället, och det är 1, 2, 3. Så har vi 3 där. Så har vi 3 genom negativ 1, så har vi negativ 3. Så y är lika med negativ 3x. Här. 3x är därmed 1. För b, genom origo så m är lika med 0. Behöver vi inte göra det. 1 ditåt, 2 ditåt. Så 1 där, 2. Så k är lika med 2 genom 1. Då är det 2. Så y är lika med 2x. För c, då har vi den. Då har vi m är lika med 2. Och sen har vi, om vi skulle göra så här, ditåt, hur många? 1, 2, 3, 4. Och sen uppåt 2. Så får vi k är lika med 2 fjärdedelar. Det är en halv. Så har jag y är lika med en halv x, eller 0,5x om ni vill. Och därmed 2. För d, då har vi den. Så har vi m är lika med negativ 2. Och sen från den punkten till den så har vi 3 där och sen 3 där. Aha, det går bra också den punkten till den punkten. Så k är lika med antingen 3 genom 3 eller 1 genom 1. Så har vi 1. Så y är lika med x. Det är negativ. Negativ 3 där. Negativ, negativ där. Så negativ 1x minus 2.